Hej. Hej. Hej Johannes. Hej Erika. Hej hej Johannes. Hej Åsa. Hej hej Johannes. Jag har då kommit på att nu är det så populärt med kända namn. Man ska varudeklarera vissa saker. Jag har ju då alltså varit runt med en kille som har hjälpt mig med det här. Det är kanske inte riktigt de färgerna som ska vara. Då har jag liksom en idé här. Det ska vara bröstmärkt helt enkelt. Dina favoritvaror får bröstmärkning? Ja, just det. Okay. Bara saker som råkar ha någonting i namnet som du kan skoja med, Frostis Brostis. Ja, det är ju lätt att komma ihåg dessutom. Alltså det finns ju olika varianter här. Det finns ju till exempel då den här. Brostbiff. Ja, det finns ju massa. Brostat bröd. Och sen så är det här. Mellanbrost eller mörkbrost. Det blir mycket bröst här och det är alltså tanken med det hela. Och jag tänkte alltså lansera mig själv lite grann här också. Det tycker jag känns lite nödvändigt nu. Jag har gått till ett förlag och håller på med en bok som ska heta Bra kost med bröst. Där man får hela bröstcirkeln. Ja, det blir en bok och så blir det tv-program. Ja, vem vill börja? Du. Alltså okej, okay. Så det är tv-show. Ja. Okay. Bara bröst kommer det heta. Bara. Förlåt, men... Ja. Alltså, seriositeten, hur jag säger. Seriöst, ja. Eller ska det vara skämtsamt? Nej, det ska vara seriöst. Nu är inte den här färgerna kanske det bästa, men alltså... nej, men det är alltså... Hur ser du kopplingen till annonsörer? För jag tror inte Kellogg's blir så jätteglada om du bröstmärker deras Frosties. Eller, jag tror inte det. Det beror på... Det, ja. Och sen det här. Kycklingbröst. Man kopplar inte dig till mat. Nej. Gör man inte? Nej. Det är ju väldigt snyggt alltså med bröstmärkt. Baff. Så tänkte jag. Jag tycker det här är en strålande idé. Att lägga ihop det liksom med ett tv-program och en bok. Ja. Det ska vara bröstmärkt helt enkelt. Så kanske man kan tjäna pengar på det också. Det är inte heller fel. Men hur ska du få till den här bröst... Bröstmärkning? Dom, jag har ju människor som hjälper mig med det, alltså, givetvis. Okej. Okay. Därför vänder jag mig till... Jag slänger fram en idé här som jag... Ja. Jag kommer tillbaka nästa vecka. Är det någonting som man kan träffas nästa vecka och fortsätta med? Ja, men då bestämmer vi det. Ja. Så. He's lost it. Det blir allvarligt. Bröstmärkt. Ja. De har inte, de köpte inte helt med Hullehåll. Nej, det fast de inte, jag väntar fortfarande att de ska ringa. Nej, men det där var väldigt svårt för mig. Ja. För att jag är ju inte den, jag har inte just den framtoningen. Nej. Att sälja mig själv på det sättet. Och de där damerna, de hade verkligen huvudet på skaft. Så det var, jag hade vissa problem. Ja, men man sa att de liksom höll tillbaka och säger, ja. Har du helt liksom, har du blivit galen? Ja, tror du folk vill ha det här på riktigt? De tänks inte säga det. Nej, precis. De var väldigt artiga där. Jag tycker det är jättefint. Johannes Brost.